God morgon. Ja, klockan är 5:45. Ja, och det är torsdag och jag ska jobba till klockan 8 ikväll. På gruppboende och ta hand om lite personer som behöver lite extra stöd och så. Jag tänkte väl mest bara att jag skulle säga hej och sådär. Det är inte varje dag som jag går upp så här tidigt. Jag minns inte när jag gick upp så här tidigt, om jag ska vara ärlig. Det är liksom helt sjukt. Men jag är ganska pigg och glad ändå faktiskt. Ja. Idag. Vi får se hur det är imorgon. Det löser sig. Nu, vi hörs. Danskar och Hesboke. Ha en jättehärlig torsdag.